God morgon och välkomna till Malang. Om ni har sett de tidigare videorna så håller jag på att vandra här i Nepal. På något som heter Annapurna Circle. Och nu har jag bestämt mig för att ta en vilodag. Jag ska filma vad vi gör på vilodagen. Och i nästa video så ska vi gå till en ice lake. Och så ska vi gå tillbaka till Malang. Så jag ska vara i Malang i 3 dagar. Eller 3 nätter. Och sen, sen efter det så ska vi börja vår stora vandring. Så häng med på en vilodag helt enkelt i Annapurna Circle i staden Malang, i byn Malang. Och det byggs överallt här, så vi får se. Jag tror det kommer att vara lite fokus på mat kanske. Men jag börjar med havregrynsgröt. Och så har jag köpt en ginger tea, ingefära te och citron. Väldigt gott, väldigt gott. Så häng med på en dag där vi äter kanske. Vi får se vad vi gör. Jag tror inte vi gör så mycket. Äter, vila. Det är ju en vilodag. Vilodag i Annapurna Circle. Ja, yes. Nu är klockan ungefär 12:30 efter frukost. Så gick jag la mig och slumrade till i några timmar. Och nu ska vi se vad Malang har att erbjuda Andreas på en vilodag. Får se om det kanske finns något bageri eller något. Det ska finnas en bio här också, säger de. Ja, men det är gött att man inte behöver göra så mycket bra. Mer bara chilla. Jag tror mycket är stängt också. Nej. Men här har vi Malang. I sin glory. Hopp. Prungla. Det är hit jag ska i framtida videos här. Så det får ni inte glömma av att hänga med på. Det är då jag ska upp på de här höga höjderna på över 5000. Det blir tufft, men det blir spännande. Jag får inte glömma av att hänga med på. Det blir väl kanske om 2-3 videos här kanske. Men här i den här stan händer inte mycket. Det var sunnigt. Ja. Kommer vara motorcykel. Happening. Japp, vi går tillbaka till vårt lilla krubin och käkar lite lunch tycker jag. Eller vad tycker ni? Ja, men det låter jättebra. Då tar vi lunch nu efter en stadsvandring i Malang. Ja, jag hittade ingen biograf. Eller, det skulle vara lite gött att sätta sig och kolla på en film nu. Nej, det får bli YouTube istället. Kolla på någon YouTube. Finns det faktiskt wifi? Wifi har vi ju. Så det får bli lite YouTube. Ja. Men, vet inte vad jag ska säga. Helt mållös av mannen. Den har tagit mig. Man kan ju gå så här upp dit och sånt där. Men känner jag, jag ska ju göra lite hiker imorgon. Till den här ice laken som jag har pratat om i början. Så det får bli en helt enkel en riktig vilodag. Ja, se vad de har på lunchmenyn då. En väldigt stor meny. Så välkommen. Här har vi något som heter dalbat, typisk nepalsk mat. Och här har vi en soppa. Då brukar jag så här. Jag brukar faktiskt bara göra så här. Jag vet inte om man ska äta så här, men jag gör så. Eller så här va? Ska vi se här. Mm.
Riktigt smarrigt. Mm. Tummen upp. När jag äter upp här så får se vad jag gör resten av dagen. Du ska ta något efter det tror jag också. Men välkomna igen på den här vilodagen i Malang. Nu är ute och går en liten eftermiddagspromenad. Skulle leta efter den här. Det fanns ju en biograf. Skulle finna den, men enligt Google Map. Men det fanns, jag vet inte. Det fanns icke. Den låg inte i stan, utan den låg typ, skulle ligga, om man säger, någon av åkern här skulle den ligga på. Så det kanske, förr i tiden kanske det låg någon typ, jag tror inte det var biograf, men mer ett guesthouse som hade en tv där man kunde välja filmer, tror jag. Men jag tror mer en sån. Men det fanns inget guesthouse. Så det fick bli en liten kvällspromenad. Nu behöver man. Ibland. Det är väldigt god vy här om ni ser. Åt alla håll och kanter. Men det har varit en väldigt god dag idag, eller om man säger så. Man har sovit, slumrat, gubbakvartat en del. Ja, det händer inte jättemycket mer idag, ska jag säga. Jag ska checka en burgare sen. Jag checkade det igår, en väggburgare. Den var riktigt god, den ska jag käka idag igen. Och det ska jag visa er. Och sen ska jag väl, ja, vet inte vad jag ska göra. Köpa vatten. Ja. Ett spartips är kanske på turen, om ni ska gå den här, är att antar ta med så här vattenfilter, så filtrerar man vatten. Men det, jag har haft lite dåliga erfarenheter av det faktiskt. Ja, så jag har tyvärr, så har jag fått köpa vatten längs vägen. Och det är inte så bra för miljön, och det är ju inte så bra för plånboken. Men det finns ett tips om ni är som jag som köper vatten. Det är att köper man på guesthouse så är det 3 gånger så dyrare. Men köper man, det finns ju små butiker, finns ju lite överallt. Köper man det så är det 3 gånger så billigt. Det är ju tummen upp. Det är ett litet vattentips. Men det bästa är ju att ha filter eller så här, tabletter. Som man kan lägga i vattnet, för det finns ju, det finns mycket vatten, det finns mycket på, man kan fylla på, alltså vattenbrunnar här finns det, men jag har inte riktigt vågat det. För om ni så har sett, om ni har hängt med väldigt länge, när jag var i Peru så led jag en riktig höjdsjuka, och då använde de ju vattenfilter och sådana här tabletter. Jag tror inte, jag vet inte hur de gjorde, jag tror de kokade vatten bara i sig. Men då mådde jag riktigt dåligt, så nu, jag vågar inte ta risken helt enkelt att köra så. Men det är ju det ultimataste, det är det billigaste och det bästa för miljön. Men ja, så blir det ibland. Men jag ska väl gå och köpa vatten, ska jag göra, som sagt. Sen ska jag äta en burgare. Kolla på YouTube ska jag göra. Ja, se om man... Igår var väldigt socialt. Träffade en amerikansk dam. Jag satt och pratade med hela kvällen. Om resor och såklart. Och om man skulle åka till Bhutan eller inte Bhutan. Är någon som varit i Bhutan? Kommentera gärna om ni har varit där och säg vad ni tyckte. Det är ett land som jag funderar på att åka till. Men det är väldigt dyrt att åka dit. Hon skulle betala här från Nepal, för man måste ha en guidad tur i det landet, så sa hon att hon skulle betala runt 2000 dollar för typ 5 nätter. Eller ja, med flyg och allting. Det lät väldigt dyrt tyckte jag. Jag vet att det är väldigt dyrt där. Men någon som varit där kan gärna kommentera, se om det är värt pengarna för de här dagarna. Men nu går vi och köper vatten. Tummen upp.
Vadå, den där? Vad är den där? Den är den. Den är den. Här har vi en affär som jag har pratat om. Så här ska jag köpa vatten i alla fall. Så ska vi se vad vi kan köpa mer. Vatten. Vad gäller. Jag vill köra här. Yeah. 100. 100. 100, yeah, exactly. Yeah, thank you. Thank you, namaste. Namaste. Åh, den här början alltså. Oj, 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 oj. Det kommer vi avsluta av vloggen. Det blir avslutet. Det blir den här början som blir avslutet på den här slappa dagen. En vegg cheeseburgare. Och lite pommes och ketchup. Och en Fanta har jag slått till på också. Riktig liksom och tid. Men tack för att ni har tittat. Och tummen upp. Så ses vi imorgon i nästa video. Då ska jag gå till en ice lake. Då blir det en vandring igen. Då ska jag upp till 4700. Så det blir spännande. Hur man mår då. Än så länge har jag mått ganska bra. Nu är jag på ett högsta vart än så länge 3700 eller 800. Så 4700 då. För mig brukar det vara efter 4000 som man börjar känna av i kroppen. Men vi ses imorgon helt enkelt. Skål! Lite isvatten också. Så får ni ha det bra.